but he never talks to me. It's a total split personality. It's a Jekyll and Hyde situation. Hey, stupid! Don't waste your time with hide and seek. Come over here, feel the beat. Some good rocking, have no fear. Stick around and grab your share. Som fan gillar jag helig rockmusik utan krusiduller. Skitfräckt! Jag säger bara en sak. Äntligen en svensk grupp som sjunger på engelska. Finns det någon sömnigare än en liten kille i kommunistbriller ylande på skånska om någon jävla solidaritet? Nej, men... Därför att det här...